Rekord. Då ska vi se, då kör vi andra delen av detta nu då. Ska vi se. På min skärm så har jag markerat 7, 8, 9, 10, 11. Det är fem olika saker. Vi har löst tre kanske. Ja. Vi får se om det går snabbare eller om det kör ihop sig här på slutkanten då. Ska vi göra vi tar sjuan. Hur svårt ska det vara? Sju. Seed Controller Search som låter dig söka i databasen via ett self-submitting get-formulär. Vi kan skriva ut resultatsättet med var dump printer. Ah, coolt. Det där låter nästan samma sak som det jag gjorde nu. Jag tror faktiskt att jag kör på och sen så tar jag en select. Och sen så gör jag en search. Och sen så går jag in och gör en search seed-kontroller. Sparar den där. Jag kopierar med en select där och duplicerar den till en search seed-kontroller. Den vill jag ha i den här. Så, då har vi search, va? Där. Så. Okej, jag ska göra ett self-submitting form som tillåter mig att söka i databasen. Det låter ju ändå lite sådär coolt. Jag kan bara dumpa ut resultatsättet. Det är ju lite samma sak som jag gör här egentligen. Jag ska bara söka. Vet ni vad? Jag skulle ju faktiskt kunna försöka göra det här. Nej, jag ska inte göra det för vi har begränsat med tid. Så jag ska spara lite tid och så ska jag se om jag kan hitta något liknande i övningen. Här står det lite om prepared statements. Det lämnar vi till läsande. Här har vi någonting. Prepared statement argument. Det där är nog någonting vi ska lösa just nu, tror jag. Precis. Speciellt de där raderna är lite spännande. Och de två raderna. Ja, men det är bra. Jag lägger det på minnet. Här kan man läsa om det. Vi ska visa innehållet i en tabell. Har vi ingen sökformulär? Jag ska bara se om jag har ett sökformulär eller måste jag fixa det själv just nu? Gör ett get-sökformulär med select search POP. Self-submitting form. Ja, men titta, sök namndatabasen. Okej. Jag har någonting som skulle kunna se ut så där skulle jag vilja göra. Okej, här står ju massa saker. Men jag vill inte göra det just nu. Kolla vad den förklarar saker. Okej. Det där skulle jag kanske kunna göra i och för sig. View table POP. Mycket det blev på en gång. Kanske ska jag göra det här enkelt. Jag ska bara dubbelkolla lite. Kolla, det var rätt så mycket som var runt denna. Oj, sen gör den insert där nere. Så konstigt det blev. Då går jag tillbaka. Jag ska bara scrolla och se vad jag kan få ut. Jag tror att jag gör så här. Jag lägger nog lite tid på att ta den här steg för steg bara. Jag ska göra ett self-submitting-formulär. Så det första som jag behöver göra på något sätt är att ha ett formulär. Då ska vi se. Då vill jag ha ett formulär här och då ska jag få in det till ska jag få in det till search-form. Ska jag få in den till. Sen ska jag ta den informationen från en vy. Render to string ska jag göra. Vi hade den här. Jag gör bara så här. Jag ska göra det här i en vy. Nu använder jag en funktion som ligger i min nya template här. Vi kan prata om den. Jag busar lite. Jag tar den där. Och sen ska jag ha en vy. Den här vyn ska jag lägga i. Vad ska jag döpa den till? Searchform. Så ska jag nog göra den där. Så. Sökformuläret. Ska jag göra det?
Vi prövar och ser om jag får ihop det. Annars får jag gå tillbaka och så får jag låna lite kod av exemplet här istället. Men ska jag göra det redan nu? Ja, jag tror faktiskt jag gör det. Jag ger upp lite så ska jag gå in i exempelkoden. Då ska vi se. Då ska jag gå. Vi behöver lite exempelkod här till Mikael om han... Jag försöker spara lite tid samtidigt som jag försöker ta de viktigaste delarna. Vi ska se. Atom.punkt här. Så ska jag komma upp. Oj, då får jag en ny. Här var jag massa saker. Och så ska jag bara ta bort de här sidorna. Så där. Och så ska vi se här. Session. Exempel. I den här. Då ska vi se. I PDO så finns ju väldigt mycket av den koden som själva artikeln bygger på. Och nu ska jag ska bygga ett sökformulär nu då. Och nu vill jag inte nödvändigtvis när vi sitter och gör detta här att jag ska bygga det från början, för det tar mig faktiskt lite tid. Jag ska göra ett litet sökformulär då. Så det som jag nu vill göra här för att den här ska fungera är ungefär så här. Show search form. Det ska jag göra. Show search form. Det vill jag syssla med. Jag vill också, detta är, ja, precis. Där. If form submitted. Search database. Okej. Render result. Det vill jag göra. Render result. Det vill jag göra. Nu är detta ett self-submitting form. Och om vi kommer ihåg lite hur ett sånt själv, ett self-submitting form som submittar sig själv till samma sida, så börjar vi alltid med att get details from submitted form. If any. Sådär. Och så ska jag ta och göra sådär, va? Så. Så de här sakerna ska jag göra. Okej. Okay. Nu ska jag bygger upp det lite del för del så att vi ska se om jag kan låna lite saker här ifrån min kod. Get the details if the form is posted or not. Get the view that shows the search form, if the search query, if the form is submitted. Print out the result set. Okej, okay. Då tar jag ska ta denna koden nu och så ska jag använda den. Så nu behöver ni inte göra exakt som jag gör. Men vi kan gå igenom den här koden steg för steg snart. Jag ska bara se vad jag får kod längre ner här så det inte går sönder någonting. Jag ska ta all min kod här nere och kommentera bort den. Så, nu ska vi se. Jag ska göra ett sökformulär. Det tänker jag lägga i en liten vy. Nu gjorde ju inte vi vyer så på det sättet, utan vi gjorde ju vyer så att det var i searchform. Så gjorde jag. Ska vi se. Ska jag så här. Vi hade ju en funktion render. Den hette render view. Hette den. Jag ska se om den fungerar för mig. När jag gör den i min nya variant. Render view. Jag har nämligen bytt namn till den. Render to string numera. Men låt se om den fungerar. Och så ska jag då ha en vy som heter typ så där kanske. Och sökvägen dit är väl så då kanske. Så. Då ska jag rendera en vy som visar ett sökformulär. Där. Hämta detaljer från det submittade formuläret.
Visa sökformuläret. Jag ska hämta det, rendera det från vyn. Om formuläret är submittat, koppla oss till databasen. Fixa SQL statement. Prepara det, exekvera det, hämta resultatet och visa ut resultatet där. Okej. Okay. Då ska jag får nog ändå ta och städa lite grann, tror jag får göra, om jag ska få in det i min sida. Just nu har jag ingen bättre plan. Okej. Okay. Så jag ska ha en view. Jag gör nog så. Jag ska bara klura ut hur jag gör det på bästa sätt. Cheferhunden, akta mig. Kom. Och lägg dig. Jag ska bara klura hur jag gör det. Den koden som är i den här övningen, den är ju skriven i sitt sammanhang. Och sen som jag då ska få in den i min sidkontroller, så måste jag lite översätta den in i min sidkontroller. Så vi ska se om vi kan lyckas med det vid driften. Sådär, jag tror vi gör sådär så länge. Jag tror till och med att jag tar... Så jag ska bara kolla vad vi har för någonting här. Mycket kort. Jag tror det första jag ska göra är att göra mitt sökformulär. Det vill jag göra. Sökformulär, och då tar jag nog och skapar den där vyn kan jag göra. Ska vi se, var är någonstans? Där, ja, jag menar vyer. Kan jag göra ett sökformulär där, insert, vi ska se, ny fil. searchform.php. Jag ska göra det lite enkelt för mig, för jag ska låna sökformuläret därifrån ska jag göra. Där är sökformuläret, så jag tänkte nu att jag ska låna det. In där. Så. Så där, va? Jag har ett sökformulär. Jag ska ta och göra så här. Det blir för mycket kod för Mikael just nu. Vi ska se om vi kan få ihop det när vi är färdiga. Jag ska ta min... Så här. Jag ska se om vi kan göra det. Så. Vi ska se om vi kan lösa detta. Search ska den här sidan heta. Så. Jag kan till och med ta bort dem där till att börja med. Nu blir det nog säkert lite mindre. Nu har vi en väldigt liten sida. Jag skulle ju göra ett sökformulär. Hur svårt var det, Mikael? Det hade nästan gått snabbare om du hade kodat det där själv kanske. Sök. Searchform. Där har vi ingen... Vi har ingen HTML där. Jo, det hade vi. Vi ska se. Hade vi någon HTML-kod som jag ville ha med? Nej, det har jag nog inte. Jag kan ta sökformuläret där istället. Så. Så då. Ska vi se om Mikael kan få ordning på sin kod. Vi ska gå in och så ska vi köra. Och så ska vi titta och så ska vi göra så. Nu börjar vi från början. Search. Nu har vi i alla fall gjort ett sökformulär. Undefined variabel $query i searchform. Ja, men då löser vi den så vi blir av med den. Tydligen så har jag försöker skriva ut någonting i sökformuläret. Då ska jag bara gå in och se. Då får jag gå in i den vyn där. Kan ju öppna upp den vid sidan här kan jag göra, va? Här har vi den vyn. Searchform. Så. $query. Jaha, okej. Okay. Någonting som heter $query. Jaha, okej. Okay. Det är en del. Det är namnet på det sökformuläret. Jag ska bara se vad den var. Undefined variabel. Okej, jag ska bara laga till min lilla... Så, jag vill inte ha något felmeddelande där när jag gör det.
Ska bara se om jag kan laga den. Så. Ja, det blev... Ja, men visst blev det lite rörigt som någon skrev i chatten. Det blev mycket på en gång. Jag visste inte riktigt hur jag skulle ta mig an denna uppgiften helt enkelt. Om vi tittar på den igen. Vi ska göra en seed-controller search som ska låta oss söka i databasen med get-formulär. Okej, okay. Så då behöver vi någonstans börja med ett get-formulär. Och nu orkade inte jag skriva det där get-formuläret från början, uppenbarligen. Så då tog jag en genväg och så skulle jag försöka hitta det där get-formuläret i exempelkoden och leta runt. Och visst, det gjorde jag. Jag hittade den här search-form. Så nu har jag en vy som heter search-form. Det är den koden som jag har jämte mig då. Så då har jag gjort ett sökformulär. Ett vanligt, egentligen så är det ett vanligt get-formulär som postar sig till samma sida där jag är. Vi jobbade lite med get-formulär innan. Så den skriver ut lite saker. Den gör ett inputfält som också skriver ut, som har ett fält där jag ska kunna skriva någonting då. Och sen så har den en sökknapp där nere. Okej, okay. Så då renderar jag den vyn där och så sparar jag undan den i min searchform och sen så gör jag den som en del i min webbsida då. Så egentligen så har jag bara byggt en sida som har ett sökformulär och så går jag upp och så visar jag upp det där sökformuläret. Nu kan jag säkert posta det där sökformuläret så. Postat det så kommer det till sidan, det kommer i query-strängen där uppe där query är moped. Där query är moped och do it search. Okej, okay. Så jag har egentligen för tillfället har jag ingen databaskod alls då. Jag har egentligen bara gjort ett sökformulär. Då säger vi, ja men okej, okay. Vi är med ungefär så långt. Vi vet hur vi gör det där sökformuläret. Det kan vi göra. Det är ingenting mer än det vi ser på denna sidan då. Okej? Okay? Bra. Nu kommer vi till den andra delen då. Nu har vi ett postat sökformulär här. Så om vi nu skulle vilja göra någonting inne i den här delen. Om if dollar query om echo gör jag bara det här search form was posted with query lika med dollar query, så gör vi där, sätter vi den så. Så om det här formuläret är postat så kommer den där strängen skrivas ut alldeles överst i vårt lilla formulär. Så, då går jag hit och så klickar jag på search. Ingenting skrivs ut, men om jag nu söker efter någonting så kommer det där skrivas ut där. Så då har vi ett postat formulär. Okej. Okay. Är vi tillbaka på banan? Ja, men det tror jag. Vi är hyfsat tillbaka. Vi är tillbaka, vi har ett vanligt webbformulär, get. Okej, okay. Nu ska vi då använda den där, för det där är ju söksträngen, det är den vi ska söka efter i databasen. Så nu ska vi bara använda den och göra en databasfråga. Och vi hade ju en databasfråga innan som vi kan återanvända, va? Var var den ifrån? Den var i våran select. Så jag hade ju den där select någonstans, va? Den hade jag. Och här hade vi ju skapa DSN:en, fixa SQL-satsen, ställ frågan, gör fetch all och till och med få in resultatet där. Nu tar jag en kopia av allting som jag gjorde i föregående då, när vi gjorde select-delen. Och sen så stoppar jag in den här. Och så säger jag så här, om formuläret är submittat. I så fall
Fixa koppla databasen. Förbered ett SQL-fråga. Prepara den. Exekvera den. Fetcha hela resultatet. Och spara innehållet i en variabel. Då har vi variabeln där. Och då skulle jag ju faktiskt kunna skriva ut den variabeln här. In dollar, dollar result. Och så gör jag att om den variabeln inte finns så skriver den inte ut någonting. Så det är bara en liten säkerhetsgrej. Så, okej. Okay. Låt se vad det är som händer här nu. Då går vi in här. Jag laddar om sidan. Oj, det hände saker där nere ju. Hoppsan. Jag klickar på search. Search där. Och så går jag in och sen så söker jag efter Micke. Okej. Okay. Någonting kommer ut. Vi måste skriva ut det där lite snyggare, va? Vi skriver ut det lite snyggare. Jag ska gå ner här och så fixa fram att jag ska skriva ut pre plus. Jag ska göra så här. Så. Pre plus den. Plus slut. Pre. Sen får det vara bra. Så. Nu ska vi se. Jag ska skriva ut det där inom ramen av en pre. Och se om det där blir bättre. Oj, titta nu då. Ja, just det. Det hjälper ju inte vad jag söker efter. För jag har ju inte kopplat ihop mitt sökskript med min SQL-fråga, va? Okej. Då ska jag göra det. Fundera lite på om ni är med mig så här långt. Så ska vi fixa detta också då. Jag har då en dollar query där. Där kommer min söksträng in i. Jag kan ju... Så det jag skriver i sökfältet kommer in där. Och då ska jag ju fixa till de här. Jag vill kunna söka på delsträngen. Och sen så skulle jag ju då kunna göra dollar query rakt upp och ner där. Och då behöver jag inte ha de här andra. Jag kan bara ha det så där. Oj, nej men vet ni vad? Jag tror nästan att jag tar och prövar den där. Ska vi se. Mikael söker vi efter. Kolla. Jag träffade honom. Där var han. Jag borde också kunna skriva Mikael med procenttecken. Och så får jag fram 1, 2, 3, 4. Okej. Hur svårt var det? Jag ville ju egentligen bara ha det där sökformuläret då. Så jag kunde skicka en parameter in till själva sidan. Och få det att komma ut då. Så. Då skulle vi ha kar-procent. Oj, oj, oj. Vad massa saker. Jag tror nästan att vi måste gå in här och... Ska vi se, vad kan jag skriva ut? Jag vill ha ut hur många rader det där är. Sök, vänta. Jag vill också ha... Här, jag slänger in den. Här gör jag. Jag gör så här. Jag vill bara se hur många rader som jag träffar. Rows in result är lika med... count dollar result set. Sådär. Så. Och sen vill jag också ha rader. Så. Kanske jag kan ha. Så. Jag ska bara se vad som händer. Där är vi. Så. Jag laddar om sidan och sen så ser vi att jag har 9 rader i det här resultatet som var sådär. 9 rader. Om vi sökte på Mikael så blev det 4 rader. 1, 2, 3, 4. Så då. Jaha. Ja, det var väl bra då. Det är väl nästan så att... Vad var det vi gjorde? Vad var det vi skulle göra? Vi skulle... Oj, jag skulle bara upp den här och flytta på den. Så, där.
Seed controller search. Så låter mig söka i databasen via ett self-submitting get-formulär. Okej? Okay? Det går bra att skriva ut resultsättet med var dump print är. Ja, egentligen så är det ju det jag har lyckats med då till slut, sent om sidor. Jag behövde ju formuläret, posta det, koppla ihop det med databasfrågan. Och sen så använda söksträngen in i själva databasfrågan då. En sak till, innan vi är riktigt klara med denna. Då funkar det så här att när jag skickar in den här dollar query rätt in där, så är inte det riktigt bra. Den här dollar query kommer ju här uppifrån, där. Den kommer också ifrån den query-variablen, vilket betyder att användaren kan skriva den precis som han vill. Och då har jag öppnat upp mig för en säkerhets, liksom, risk har jag gjort när jag gör så. Så här gör man när man ska göra den här typen av frågor. Man tar och använder den delen som är prepared statement och så ersätter man den med ett frågetecken där istället. Så. Och sen så. Hur ska man då kunna skicka in min query in i det frågetecknet? Ja, men det gör vi här nere. Det gör vi med hjälp av $args som är lika med en array. Och i den arrayen så lägger vi då query. Så där. Och sen skickar vi in det, $args, när vi exekverar. Så nu kommer frågetecknet att bytas ut mot allting som ligger i den, vilket är $query. Så detta är den delen som är en jätteviktig del i prepared statement. Så att vi använder inte den här submittade söksträngen direkt där, utan vi använder alltid frågetecken som en placeholder. Så då kan vi gå tillbaka och ska vi bara se att jag får ut 4 rader kommer där. Jag kan bara söka efter en rad, kan jag också göra. Så, då kommer jag fram en rad. Så vi ser att det funkar. Då skulle jag kunna uppdatera mitt lilla skript. Och så skulle jag kunna göra det här lilla databasen som jag är i. Den hade ju, vad hade den? Jag ska bara se. Den hade ju row ID, datum och namnlängd. Så säg att jag ska söka på alla dem. År, row ID lika med, för det är en siffra. Så den kan jag inte använda sträng bearbetning med. Eller om namnlängd like frågetecken. Namnlängd. Då är frågan om jag vill ha en delsträng på den eller om jag vill ha en riktig sträng. Och sen kan jag ha år, datum, som också är en sträng i detta fallet, är lika med den där. Så om jag gör den där så skulle jag kunna söka på alla olika fält i min lilla databas. Och då behöver jag då har jag 4 frågetecken nu. Då behöver jag i den här args-arrayen ha 4 stycken som motsvarar den. Oj. Så, för varje dollar query där kommer ersättas med varje sånt matchande frågetecken. Så lika många frågetecken som jag har min fråga måste jag skicka in till execute. Så då skulle jag kunna förbättra mitt, eller då har jag förhoppningsvis förbättrat min lilla sökformulär. Så om jag kollar vem det är som har en namnsdag just den datumen så ser jag att det är 8 stycken som har det. Okej. Mikael, Michaela, Michelle, Mikkel, Miguel, Mike, Mikko. Okej. Det var massa som hade den. Om jag ska kolla vem som har namnsdag den första i första så kan jag också söka reda på det. Det var bara en som hade den där. Så då har jag gjort ett litet sökformulär som kan söka på olika kolumner i databasen och visa upp den. Så. Jag ska ta 5 minuter paus. Jag ska släppa ut schäferboven igen för den klappar på väggarna. Och så ska jag också ta en paus på inspelningen.